Hej, det är jag som är Natalia och det här är min videoblogg. Förra veckan folk sa, jorden kommer gå under, vad ska vi göra, vad ska vi göra? Vi kommer inte kunna ladda upp mer selfies på Instagram, hjälp oss! I så många år som jag levt på denna vackra jord, människor har sagt, världen kommer dö, världen kommer dö. 2012, människor hade panik och sa, det kommer alla dö, de enda som kommer överleva är myrorna. Nej, där har ni fel. För det finns en pytteliten, tinivini liten detalj kvar. Den enda som kommer överleva är myrorna och Natalia. Natalia skulle vara den enda människan på jorden som överleva. Och sen Natalia rädda hela planeten och hela mänskligheten från att utrotas. För att Natalia skulle hitta en fin man och så skulle hon säga puss puss till man. Och så skulle det bli jättefina barn. Jättefina barn och Natalia skulle rädda världen. Vänta, om Natalia är den enda människan kvar på jorden, det kanske inte finns en man. Jag kom på. Jag tar tillbaka det där. Natalia och Johnny Depp är de enda människorna på jorden. Okej. Man kan göra undantag, bara pyttesmå. Anledningen till varför jag skulle vara den enda människan på jord för att överleva är för att jag har utvecklat egen supermodern överlevnadsprogram. Jag har 5 steg hur ni kan göra för att om världen går under eller om det kommer en zombie-apokalyps. Om ni bara lyssnar på mig så ska jag berätta hur du ska göra för att överleva tillsammans med Natalia. Här har ni. Du kan packa en liten matsäck, en matlåda, du kan fylla den med vad du vill. Här har jag lite ris och kyckling. Du kan ha egen hemmagjord sill som du kan ha till din ris och kyckling. Granatäpple. Sen du kan ha lite alkohol för att man vet aldrig om Johnny ska komma på middag. Då kan du passa på att förfåra honom. Busing tjej. Absolut, du kanske kan skaffa Netflix, men det kommer nog inte funka. För du kommer inte ha wifi. Och då blir det lika relevant som en gris i apelsiner som jag brukar säga. Därför du kan skaffa en Rubik's kub eller tärning, men, eller som min personlig favorit. Aldrig tråkigt! Jag har gjort en riktigt fin koja som man kan bo i. Den kostar ingenting och är faktiskt jättestilren. Men man måste sitta väldigt, väldigt still för att taket inte ska gå sönder. Om det regnar eller blåser, då får du skylla dig själv. Ja, men du har din underhållning i alla fall. Tillbaka. Eftersom Johnny Depp bor i Los Angeles, the city of angels, så kommer det ta en stund för honom att komma till mig, för det finns ingen annan människa på jorden som kan köra bil eller båt eller buss. Och då får han gå till mig själv. Och till dess så måste jag såklart ha någon att prata med. Som min lilla kaktusväxt. Hejsan. Sen din kaktusväxt kanske blir lite ensam och då han måste skaffa en kompis. Hej då! Men ta det lugnt med leken, så att det inte slutar illa. Skriv så mycket du kan i din dagbok, för att om någon hittar den, de kanske skriver i historieböcker om dig om 1000 år. Så egentligen, du kan skriva vad som helst. Natalia, sista överlevda människan på den här jorden. Hon har vunnit Miss World skönhetstävling 57 år på rad. Fast hon själv bara är 23 år gammal. Vilken kvinna! Jag är vacker i alla fall. Så där, nu har ni mina små tips på hur ni kan överleva jordens undergång. Jag hoppas ni lärde er någonting, annars så ses vi på andra sidan. Puss och kram! Älskar er alla. Är ni med på en Big Bang? If I'm lucky.